Hej och välkomna till min channel igen. Och idag ska jag göra en till video med Chicken. Och det var ju inte så himla länge sedan jag gjorde det. Men alltså någon får in så himla mycket fina grejer hela tiden. Så att jag vet inte vad jag ska ta mig till. Utan jag känner bara att alltså jag måste tipsa er så att ni är redo för sommaren. Och jag har ju ändå alltid gillat Chicken. Men alltså nu gör de mig stum varje gång jag går in. Jag bara, alltså det finns så himla mycket fint och jag känner bara, jag vill bara shoppa loss. Jag funderar fan på att döpa om mig. Jag vill heta Sandra Chicken Lindahl. Alltså visst var det fint, va? Sandra Chicken Lindahl. Ja, så det är någonting jag funderar på just nu. Men jag tänkte jag ska börja visa plaggen, för det är en hel del. Först och främst, okej, okay, bortse från det här BH-bandet. Men som sagt, jag känner mig inte bekväm att vara BH-lös på internetet. Det här är en jumpsuit som det heter. Och jag har en sån här, om ni såg i min förra video så hade jag en, vad var det jag skulle säga, en likadan fast den var i vit nude. Och då var det som en nude bas med en vit spetstyg ovanpå. Så jag ska ställa upp så ni får se bättre hur den här ser ut. Den här är alltså marinblå. Och den är som, ja men ni ser här som under tyget och så är det här på. Och det här är lite mer blåare. Så det är lite mörkare där under. Ja, alltså jag tycker den här är så jävla fin. Och det känns som att alla passar i mörkblått. Alltså det är så jävla snygg färg. Så den här är verkligen totalt underbar. Precis som den vit beige också var. Och så här ser den ut i ryggen. Oj, nu har jag prislappen kvar. Men ni ser att det är som snörat. Visst är det gulligt? So fucking cute! Men jag tänker att jag tar på mig nästa plagg på en gång, så sitt kvar, ska jag ta på det. Alltså det här är den sötaste klänningen ever seen. Alltså det här är, jag känner mig som en liten princess. Visst är den söt? Alltså den är så himla fin. Och den här är lite längre ändå. Så den är lite mer sofistikerad. Alltså tänk, alltså midsommar i den här. Drömmen. Jag kommer att ha den här midsommar. Ja, det är fan spikat. Det var lite krångel, för de här banden, de är reglerbara. Och det är ju skitbra, men jag fattade inte riktigt hur jag ska ta på den, för man då stoppar i, eller banden sitter fast här. Sen snörar man dem själv här bak. Så att man får den size man vill ha. Åh, så himla gulligt. Visst var den söt? Alltså jag älskar den här. Oh my god. The cutest thing I ever seen in my life. Eller typ, alltså, om Isak frågar om vi ska gifta oss, då kanske jag ska ha den här. För jag ska ändå fråga, men kan inte vi typ gifta oss på en strand utomlands? Jag vill som inte bara vara en kyrka i Skelleftehamn, typ lol, vem fan vill det? Sorry, men ja. Och då, tänk ändå bara den här på stranden, eller att vi ska ut på en middag och jag bara, hej hej Isse! Nej, jag skojar bara, okej. Nej, men alltså jag tycker det är nog så söt. Det är inte ofta man känns som en söt liten prinsessa, men det gör man verkligen den här. Så midsommar, studenten, alltså, eller bröllop då som sagt. Wherever you go, you can have this dress. Jag visar nästa! Okej, okay, alltså jag blir typ helt euforisk. Eller säger man så? Euphoria. Nej men fan, jag hade inte provat någonting om det här och nu när jag provar det bara... Jag älskar ju fan allt. Och den här, det är också en jumpsuit. Jag ställer mig upp. Och ni kanske kommer ihåg att jag visar den här i vitt. Och jag älskar den så himla mycket så jag tror att jag har en svart också. Och alltså den vita, den var verkligen, alltså... Jag tipsade ju den, bara, ja men studenten, och den här, bara, ja, men alltså alla fester i sommar. Alltså man är som söt men ändå svart, det är som alltid lite sexigt. Och man, alltså, gud jag älskar den här. Ser ni det vackra rosmönstertyget här uppe? Och så att den är som plisserad, heter så. Så det blir som så här jättegulligt poof och sen är det då, alltså det är en byxshorts här under. Så man behöver aldrig vara rädd, alltså om man ska cykla till festen, man bara, det är lugnt! Eller om man dansar jättemycket, man har alltid kontroll, man visar aldrig trosan. Ja, så den här total älskar jag. Och gud vad jobbigt det var att stå så här. Nej, alltså jag total älskar. Och jag kan ta en väska nu här, vi bryter av med en väska, jag har några kläder till, men jag ska visa en väska för jag kan inte hålla mig längre. Are you ready? Ser ni?
Den är alltså ljusgrå. Och när jag såg den här, alltså då kom jag bara på, alltså hur snyggt är det inte med ljusgrått? Alltså det är goalsfärgen. Oj, jag laggade. Goalsfärgen i sommaren. Alltså ljusgrått och guld. Finns det något snyggare? Nej, jag tror inte. Så ja, jag har ju den här väskan i andra färger också, men det här är helt klart favoriten. Så jävligt underbart vacker. Och perfekt storlek, alltså här rymmer man ju det man behöver. Alltså ser ni så snygg den är, jag dör! Åh gud, så fin. Helt jävla fantastisk. Det här är min nya kompis, Samantha. Så jävligt underbar. Ja, jag ska visa mer kläder. Sen har jag typ världens snyggaste byxa. Och det är som en kostymbyxa. Alltså jag är inte så mycket för att ha en svart tight jeans. Jag känner mig inte bekväm med det, jag tycker inte att jag passar i det. Utan jag är, och det här är en nyfunnen kärlek, kostymbyxor. Eller ja, alltså, jag vet inte vad det heter. Men det här, alltså det är både så himla skönt och snyggt, passar till allt. Vardags, fest, arbete, kanske inte myskväll, men typ jämnt. Alltså jag älskar det. Så jag ska ställa mig upp så hoppas jag att det syns. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Den ser ut så här. Ser man? Vi ser att den är hög i midjan och så är det som en knytbandsrosett. Och det här är fan de skönaste byxorna jag har provat i hela mitt liv. Sen är de som ankelkorta. Jag undrar om jag kan... Ser ni? De blir ju kanske lite extra korta nu när jag har high heel, men jag tycker det är snyggare som matchar med high heels. Och som sagt, skitsköna, skitsnygga, wherever you go. Sen har jag två jackor. Och den första är lite mer dressad, typ en kavaj, säger man så, skepparkavaj. Så här ser den ut. Jag skulle, inte så bra att pris, jag klipper bort den. Så blir någon jävla ordning. Men nu, ser ni, alltså är det här goals outfit eller? Jag säger ja. Förutom att jag visar tissan lite väl mycket, men... Alltså jag älskar att vara så här lite mer business. Jag tycker det är skitsnyggt. Och sen kan man ha en öppen så här loose fit som man bara ser som cool ut. Ja, fy fan. Förlåt för mina svordomar, men alltså... Jag älskar den här outfiten. Jag älskar byxan och jackan, alltså det är så... Jag kan inte beskriva med ord, alltså hur mycket jag älskar allting. Och det är inte sluten, jag ska visa en lite mer vardagsjacka. Och det är en bomberjacka. Så himla snygg. Jag vet inte om ni kommer ihåg, för jättelänge sedan så hade jag en bomberjacka som jag visade upp från Mad Lady. Och jag bara, jag vet inte om bomberjacka är min stil, men alltså jag älskar bomberjacka, vad jag kom på. Och jag ska ta på mig den här. Oj. Ja, den här sitter alltså hur snyggt som helst. Det är lätt den snyggaste bomberjackan jag någonsin har ägt. Gud ändå. Och jag älskar att den som detaljen här med den stora dragkedjan. Och så är det som en röd dragkedslapp där. Så himla snygg. Sista grejen är en cute as fuck blus. Och den ser ut så här. Den här visade jag upp i svart i förra videon. Men alltså den älskar den så mycket. Så jag bara, oh my god, I gotta have a white one. Och den ser ut så här. Och den här, som sagt, den här passar ju både vardags, fest. Och jag älskar de här som stora ärmarna. Och som spetsvolangerna här. Och ja, total älskar. Så där, då var det alla grejerna. Alltså det var så himla fina grejer, jag dör. Men ja, det var vad jag tyckte, jag hoppas ni också tyckte. Men annars så hoppas jag att ni fick lite inspo. Det var lite modeinspiration kanske. Eller något. Men vill ni shoppa så har jag såklart en rabattkod åt er. Så om ni anger Lindahl50, då får ni 50 kronor rabatt. Yay! Men då var det allt för idag. Det var kul att se er igen, men vi ses i framtiden. Hejdå!